Hej. Hej. Jaha. Kommer du imorgon på helgdagen? Yes, I do. Nej. Yes. Okej. Hej. Alltså vad fan betyder okej? Vad fan det är på språk? Alltså, jag vet att det betyder okej, men... Ja. Okej. Okej, jag kan berätta lite om min dag. Jag gick upp klockan 7:15. Vad fan är hon? Va? Jag kan visa jag gick upp 7:15. Och sen satte jag mig vid datan. Och sen tyckte inte mamma att jag skulle sitta vid datan längre. Så då fick jag gå och äta frukost istället. Och när jag hade ätit... Nej, men i alla fall. Jo, det gjorde jag. Ja, och sen så satte jag mig vid datan igen. Jag kan inte ta. Ja, och så åkte jag till Foxy. Så red jag. Och det gick så bra. Det var lite jobbigt ibland, men det får man väl tåla. Och sen åkte jag hem, sen fick tandläkaren och så fick jag. Ja. Fan vad jag kan säga ut. Det kommer bli julklappar. Det kommer snart. Och nu blir jag så dyrt. Oj, helvete vad det. Jag har redan barnfilm. Okej. Men ja. Vad fan är det? Nej, den här kan jag inte ha. Jag är lite fan. Nej, det är ibland. Okej. Men kommentera. Hejdå.